fick du lite minnesträning också. Vad bra. Ja, ni har här inne. Fantastiskt. Worse. This is worse. Beautiful. Thank you. Ja, vi ska visa lite grann hur vi har jobbat med bokstaven T bland förskoleklass och efter. Och nu ska vi ha lite lag. Finns tigrar här? Och det ska finnas 20 stycken om inte någon har rymt ut i poängen eller så. Varsågod och hämta varsin tiger. Vilka söta. Har ni någon favorit här? Vilken är bäst av det här? Ja, om vi gör så här, vi vänder upp och ner på alla. Är det någon som kan klara av att komma ihåg ett par eller? Nu ska vi ut på tigerja. Nu ska vi ut på tigerja. Vi kommer till något gräs. Vi kommer till något gräs. Vi måste gå igenom det. Vi måste gå igenom det. Vi ansluter
till Kristallen. Meddelandet och du får gärna komma fram som du är, som du vill, utan ord, med ord. Mina miljarder celler spritter av glädje och ilska. Super. Super. Yeah.